Lillastor mamma. Det är därför att L, när vi leker faktiskt mamma, pappa, barn. Barn då, ja. Då brukar hon vara alltid mamma och okej, jag. Okej, får se, vi läser då. Kära L, grattis på födelsedag. Yeah. Oh my god. God morgon hörni, lördag idag. Och jag börjar dagen med en kopp grönt te som jag alltid gör. Jag har tagit mina vitaminer, jag har gjort gua sha och väntar på att Buster ska gå upp. För vi har lite att stå i idag. Vi ska på kalas, men vi har också börjat renovera hallen. Så kul. Vi har trädgård där innan och det funkar liksom inte med barn. För att de kommer in med deras grusiga skor och det är vinter och det blir blött och allting. Så nu lägger vi in alltså stengolv. Och nu har vi hittat ett jättefin alltså sten som vi kommer lägga. Och ni kommer få se exakt hur det ska bli. Så nu är huset lite kaos. För att de har liksom sågat upp och börjat förbereda då för att lägga golvet. Vilket gör att det är lite smutsigt. Jag orkar inte bry mig. Allt känns lite halvfärdigt. För vi har också det här trevliga utrymmet. Där vår kaffemaskin har trillat ner. Och jag har ju ändå köpt en ny kaffemaskin som jag tycker är så fin från Smeg. Som står där som liksom är lite inredning. Så vi är lite så här. Vad ska vi ställa här? Alltså jag är lite sugen på en vinkyl. Men då vill jag att Buster skulle ta bort. Vi har ju två kylskåp. Vi har det här som är ett dryckeskylskåp liksom. Och då vill jag liksom att Buster skulle ta bort det här. Ställa in en vinkyl. Som typ skulle gå hit. Och så blir det här typ skafferi eller någonting. Men han säger att det inte går eller att det är jättekrångligt. Och jag kan ju köpa det. Men vad får vi in här? Men planen idag är i alla fall också att rensa. Buster ska hjälpa mig att rensa på kontoret faktiskt. Och det är jätteskönt. Han har fått sånt go i sig. Och det är så trevligt att han han har ju börjat med sin ADHD-medicin igen. Jag vet att vi har pratat om det innan. Nu så ska jag gå till gullungarna som sitter och sitt matchande pyjamas och äter frukost. Och döm inte mig att Ted sitter och kollar på Bullybumpa när han äter frukost. För han äter inte annars. Alltså jag får honom inte att sitta ner i sin stol. Och det spelar ingen roll, jag har försökt med leksaker. Och det är så här, det funkar i 3 minuter. Men sen tappar han humöret. Och nu har han ändå suttit ett tag, äter en macka. Han håller på att äta upp sin gröt. God morgon. God morgon Tom. Va? Hej. Du, hur känns det? Hur är det i skolan nu då? Du som börjat skolan. Bra. Tycker du att det är kul? Dada, Dodo, Diddy. Alltså klockan är redan, vad kan det vara? 11. Vi håller på att laga lunch. De har precis slutspacklat hallen. Men alltså reality check, så här ser det ut. Vi håller samtidigt på att vika tvätt. För när Buster skulle ta upp dörren så skulle allt tvätt bli smutsig. Så då fick jag ta ner den och här ligger något och torkar. Nu går vi ner. Och här ska det styras upp ordentligt då. Och så kommer man ut här nu. Så att vi håller på att rensa här så att det ser snyggt ut. Ja, strukturera lite. Buster vill att det ska bli fint. Mm. Ja. Jag är så sugen på kontor i stan nu. Kanske inte liksom det Ted inte går på förskolan. Men så fort han börjar så är det jag som letar efter kontor. För att nu är det så deppigt att sitta i vår källare alltså. Vi vill göra lekrum här nere också. Det kan liksom inte vara kontor längre. Så att om ni vet ett bra kontor i stan så håll at me så får vi vara här tills, ja, tills vi hittar något bättre. Nu ska vi upp och göra köttbullar! Sista minuten presentshopping. Hon önskar ju sig, eller hon önskar sig inte, men Tulle och David vill verkligen ta ett djur. Och vi hann inte hitta en vandrande pinne. Så att jag tänkte att jag köper den här ormen. Så att vi luras lite. Och sen undrar jag ska säga, för det är alltid uppskattat med saker man gör. Alltså tycker jag som förälder, antingen kläder eller saker man, de kan göra som är kul.
Men det är också kul att jävla, så att det är ju så här, ska jag köpa något som låter jättemycket. Hade ju varit lite kul. Nu är snart där och klockan är bara 10. Det är ändå imponerande. Vi är i tid i Tulle och Davids mått med. Nej, men också kalasmätt tycker jag. Man kommer ju inte 14, då är folk stressade. Men alla våra barn har somnat. Så jag hade typ egentligen bara velat lägga mig här och sova nu i en timme. Det var ju så skönt. Och ikväll ska vi öva toastmasteri. Skräll. Alltså vårt liv den här veckan, för det är också så här. Allt är så intensivt fram till 8 och då går barnen och lägger sig. Och då är det bara på till igen. Igår satt jag nog till klockan 11:30. Och jag somnade i soffan. Du somnade i soffan, jag satt till 12 och bara renskrev och fixade och donade. Och bara mina ögon gick i kors och bara, men det här kommer vara så skönt när jag vaknar imorgon bitti och har gjort. Och det var det ju. Så att det var värt det. Hej! Vänner, för alla som tror att vi inte är där. Oroa er inte. Det är så bra här. Ska ni ha presentat ni nu? Okej. Okay. I belong to you. I belong to you. Do just what you want. Är hemma från kalaset och det börjar bli mörkt ute, alltså nu we're back there, att nu är det mörkt när innan man går och lägger sig. Hallå, går du in med skor nu? Jag har dammsugit hela huset, det ser ut som skit, men sen valde Buster. Alltså jag tycker dock att det är jättetrevligt, men jag känner kanske att vi inte har tid. Men jag hade ju också, alltså jag hade ju kunnat avboka det, men jag vill ju väldigt gärna att han och Erik kommer på middag. För det var så länge sedan vi också åt middag och vi ska kolla på skräckfilm. Och Erik är typ en av de enda människorna jag känner som gillar att kolla på skräckfilm. Så man tar inte, man liksom kan inte tappa ett sånt tillfälle. Och då får jag ju panik för att om vi ska gäster och det ser ut som nu det. Vilket ni förstår, för det var kaos. Så nu håller jag på storstad hela huset och måste städa utsidan. Och ja. We're getting there, kolla, ni vet ju ändå hur det ser ut med tvätt och allt. Och sen tänkte vi öva våra toastmasteri för dem. Kläder, för att jag vill ändå vara den här pick me girl nu. Men jag vet inte var jag får all energi ifrån. För vi har varit vakna 03:45 vaknade för första gången. Och sen gick vi upp vid 6. Och sen dess har vi pappa hållit på ute på trädgården. Och jag har varit själv med er. Och sen åkte vi på kalas. Och det var stress. Och sen direkt hem. Och då har jag alltså ändå städat hela nedervåningen. Inte övervåningen, den ser ut som skit. Men där ska ingen vara. Golvet har nu torkat. Så nu kan vi äntligen gå i hallen. Det var också lite stressigt när vi inte kunde gå där. Och jag ska kolla på vardagsrummet, för ni vet ju hur det ser ut. Barnen är nybadade. Buster ska precis hoppa ut ur duschen. Och jag ska ut och springa. Och sen ska jag sminka av mig, sätta på myskläder. Och sen ska vi laga middag. Åh, oh, det är sånt lyckorus. Älskar lördag kväll. Och plus att igår kväll så skulle vi också ha sån myskväll och äta godis och allting. Men ingen av oss var sugna på det. Så att vi har sparat allt till idag. Kyckling, riktigt trevligt. Och kött. Bra initiativ.
gått hem och vi har kollat klart på The Stranger. Den var så bra. Alltså den var så läskig. Alltså jag är ändå en van skräckfilmskollare, så jag blundar absolut mycket för att jag vill ju bara bli rädd. Men jag har så ont i magen och jag vet inte om det är allt godis, maten eller filmen eller en härlig mix. Men vi hörs imorgon. Imorgon ska jag själv med 4 barn till Flip Out i Täby. Det är något nytt lek, jättehypat så här lekställe som ska typ ha allt. Så dit ska jag. Det kommer bli kul. Vi ses imorgon. Alltså jag ser ut som 7 svår år. Har du sett mitt hår? Ja. Men ändå har jag sovit så bra. Mm. Sov han bra natt då? Ja. Jag och Buster har ju då en disput nu. Disput. För han vill liksom redan nu börja bära ner allt skit i källaren. Och jag bara, du har ingen plan. Det är jag har det nu och börjar. Nej, du gör inte det. Nej, det finns ingen chans, Buster. Jag kommer, alltså på riktigt, jag kommer tappa det. Vad härligt att du ombyter roller den här gången. Jag tappar dig ifall du börjar med någonting. Utan något. Helt ärligt, alltså jag blir så irriterad för att han fattar inte heller. Han stör sig på att barnens rum ser ut som skit. Och nu vill han då att källan ska se ut som skit medan jag jobbar där. Och nu är det ju fint där, det går att jobba där. Då vill han bara ösa ner skit. Jag bara, vi behöver ha en tanke. Nej, då, det här, ADHD. Då ska det ske nu. För nu vill han det. Jag tappar det, blir pappa. Jag tappar det. Nu gick han ner i kalsongen för att börja. Jag blir så stressad för jag ska ju bort idag. Och jag, alltså det värsta som finns om jag kommer tillbaka och han har flyttat då. För det är också så här, jag sa det, jag bara, det är ju skönt för mig att ha leksaker i barnens rum, att inte heller bara i sovrum, för att Ted är där och leker. Jag tycker det är skönt att kunna gå upp och vika tvätt och att barnen är i sina rum och leker. Jag vill inte ha dem i källaren. Vi måste också typ hitta ett lås till dörren som inte barnen får upp så att de kan gå ut. Det ska jag faktiskt säga direkt nu. Det är min argumentation. Jag skrattar ju så mycket om jag stöd att det var där nere. För att så här ser det ut här uppe. Vänta, nu kan jag stänga av försörjningseffekt. Jag har löst det. Jag har stängt av försörjningseffekten. Nu är jag i alla fall ombytt och klar för att ta tag i det här kaoset. Nu, alltså vårt sovrum, jag hatar ju det. Alltså på en nivå, ni fattar ju varför. Men det ser i alla fall städat ut. Men det är ju så här platt. Hej. Alltså så här, jag är beige men jag valde att ha en liten kulör klickfärg. För att inte vara så tråkig. Alltså jag hatar den där soffan. Den måste ut, jag hatar snedtak. Det måste bort, bygga en vägg där. Dit med en sänggavel. Så här gulliga sängbord och allting. Ja. Och nu har jag packat kläder till Ted som ska bo hos farmor. I den här lilla påsen. Nu ska jag nämligen ner till källaren och skura. Och sen börja flytta ner lite av barnens leksaker. För jag kan hålla med Buster att så här, det hade varit skönt om rummen blev lite större. För att det är så mycket grejer nu. Nu är vi på väg till Flip Out med barnens kompisar. Och där så blev Tintins kompis sjuk. Så att jag har bara 3 barn. Klockan är 6. Det har varit så många timmar. Ja. Vi har käkat middag och allting. Och nu, alltså nu var jag såhär, men nu måste vi åka hem. Vi kan inte vara kvar längre. De bara, en gång till. Jag är så tajad på att komma hem, springa, äta, packa. Vad tyckte du om idag? Bra.
Hur många betyg typ? 100 bra. 100 bra. Mina damer och herrar, vi har överlevt ytterligare en helg. Alltså man får inte säga så, det är så hemskt. Men just nu är vi inne i det här liksom att det finns inte något tid eller energi eller så för myspys. Förutom igår middagen, alltså 10 poäng, så bra. Skräckfilm hela köret, alltså då njöt jag verkligen. Och kalaset var jättekul. Så man bara, gud, min helg har typ varit rätt bra. Jag var på flip-out i 6 timmar liksom. Men det är så himla uppdelat med Buster. Och det är också så här till kalaset. Det är inte så att vi har mysig frukost, vi chillar, vi gör så, vi gör så ordning och sen åker vi. Utan det är liksom Buster ute, kommer in, springer, jag fixar barnen, ut med dem, jag fixar det där. Och sen möts vi i bilen, så, punkt, chang, ling. Och så samma sak med han och Erik till middagen. Du fixar ute, jag fixar inne, vi ses sen klockan 19:30. Sharp, då kommer de och då ska allt vara klart. Så jag längtar ju verkligen tills allt känns klart. Men nu har vi fått belysning där ute lite så. Jag ska visa sen, men det får bli nästa vlogg. För nu ska jag ut och springa, ni ser. Att jag har en sån här tjusig liten reflexväst. Nu är det ju fan pissmörkt när jag springer. Så på musik till Ted, sen ska jag springa. Och sen kunde jag och Buster komma överens om vad vi skulle äta. Så att jag kommer beställa sushi och han kommer beställa indiskt. Jag glömde absolut filma vår fantastiska middag. Buster åt McDonalds och jag åt sushi. Nu har vi preppat, eller vi har gått igenom vårt manus för Toastmasteriet. Och jag ser så nervös, men det kommer ju gå asbra, hoppas jag. Jag ska lägga mig nu, imorgon så ska, är det alltså sekundplanerat schema med då möten, podd, fixa det sista, alltså packa alla barnens väskor, packa mina väskor, och sen drar vi. Så att jag kommer inte vlogga bröllopet, för jag är fortfarande så arg att jag inte vloggar, eller så att minneskortet försvann efter möhippan. Plus att jag tror inte jag kommer ha tid för det. Så att om ni har tur så kanske ni får lite härliga klipp från min telefon istället. Nu ska jag gå upp och göra, för jag ser ju också att jag har klagat min hårkvalitet de senaste vloggarna. Så att jag ska verkligen, jag har inte prioriterat att ta hand om mitt hår och jag vill inte klippa mig. Så att nu ska jag börja ta hand om mitt hår lite bättre. Så att nu är det rosmarinolja och olja och allting. Och ska få vara under natten och imorgon skölja ut det. Jag kör den här mjälle. Typ i hela borrbotten. Så kommer jag massera in det och sen ska jag bara preppa massa olja i mitt torra hår. Mm. Alltså gud, att jag stannade precis, men det var så skönt. Och sen kör vi lite, alltså det här är Sooth Shine Anti-Frizz Serum. Sluta med lite olja. Och sen ska jag borsta håret och göra en liten flät och sova i. Och sen måste jag också tipsa om den bästa lotion som finns. Alltså Wonder Balm. Alltså ni ska se konsistensen. Vänta. Ser ni? Det är liksom, den ser så fet ut. Men den är också så trevlig för den bara glider in i huden. Nu är jag typ redo för sängen. Klockan är typ 11, så nu måste jag verkligen sova. Jag är så trött. Puss, ses imorgon. Är tydligen slut, så att det blev inget te för mig idag. Det blev kaffe. Och du äter macka. Du är så duktig på att äta macka. Han äter inte vanlig gröt, han äter bara sojagröt. Du ska få den. Och sen älskar han yoghurt, men tydligen får han inte äta för mycket yoghurt. Så att jag kan inte ge dig yoghurt. Han är också besatt av min teddybjörnskopp. Det är så gulligt att du gillar den. Så att jag måste hämta en sån, så får han dricka vatten i den. Vad dricker Ted? Han dricker vatten. Han vill bara ha en sån här sån.
den här dagen har gått i ett och det var så kul för nu sprang jag in på Lulu då och hämtade lunch till mig och Alice. Och killen som står i kassan han var, ja du gillar Lulu va? Jag var, mm. Han bara du beställer det ofta, jag var, jo tack jag vet. Men alltså har ni smakat deras? Här är tonfisteri. Tack. Mauli chicken. Alltså ni vet ju att jag är besatt av kyckling men alltså den här. Det går liksom, alltså jag kan inte äta något annat. Alltså det är det här, eller kycklingkebab, eller stekt kyckling med rucola-sallad, eller sushi från Itamar. Alltså det är det jag äter, det är min kostcirkel. Bröd och salt, hemmagjorda sallad, får vi inte glömma. Men det är det, det är hela min kostcirkel. Men det här. Och nu har det blivit dags, hörni, mina damer och herrar, att packa. Och eftersom den här vloggen släpps på torsdag kommer ni typ att sätta mig, så ni kan få se vad jag packar med mig. Hur kul, men min brudtärneklänning hur kul, men min brudtärneklänning är inte här för att jag håller på att sy in den och ska den, så jag ska hämta den idag klockan 18 och det var på håret att det klarade sig. Alltså ni kan ju då få se klänningen jag ska ha första dagen på the barbecue. Jag älskar att Josef sa sommarfin och jag kör min, alltså den här är så fin, den är alltså man ser ut som en prinsessa. Och till den tänkte jag då ha den här. Alltså det här kommer ju vara princess moment. Frågan är, ska jag ha sleek bun eller fint hår? Så. Och så behöver jag på skor. Och det blir lite som attan, men... Den här fjärilsklackarna som jag köpt från Revolve för jättelänge sedan. Topp. Så. Men med en lång kjol till. Skor till... Tärnklänningarna och det är Moas kollektion för CC Shoes. Och så ska jag ha en cowboyhatt till det blåa och en blå bikini. Pyjamas till själva getting ready. Sen måste jag packa smycken, solglasögon, flipflops, stativ, min digitalkamera. Det är en del som ska ner. Det är lätt att packa med dig. Det är jättelätt att packa. Du sitter där... Jag ska i med grejerna. Kan du... Ska du gå ut? Tack. Tack. Gå ut i väskan. Nej. Gapa. När tänderna kommer. Tips är också att sätta Alvedon på. Och sen bara... Vi är känt. Vi är känt. Hycklar sig lite. Och nu hörni, börjar vi bli klara. Men jag glömde bort att Arlanda har ju så att man inte får flyga med stora produkter längre. Så att det här måste ju gå i min stora bagage. Men allt som är viktigt har jag packat i handbagaget. Är vi klara nu? Tänk att vi ska vara ifrån varandra tisdag, onsdag, torsdag. Vi ses först på fredag. Puss. Okej, till. Nu hörni är vi klarpackade. Det som står kvar på resten av schemat är då att jag ska podda med Buster. Sen ska jag podda med Hanna. Och sen så ska jag hämta ut min klänning. Och sen ska vi skriva... Eller vi har skrivit klart alla manuskorten. Vi ska sitta och klistra och klippa och markera och öva. Sen ska jag tvätta mitt hår eftersom jag fortfarande är i den här rosmarinoljan och oljan och allting. Och sen... Träna, sen äta, sen gå och lägga sig. Och sen imorgon är det bröllop. Nu tänker jag för mitt eget välmående att vi avslutar den här vloggen. Så att jag slipper stressa sönder hela dagen med att komma ihåg er. Så vi ses och hörs nästa vecka. Och då får ni väl höra allt om bröllopet. Puss!